Melodifestivalens fjärde och sista deltävling går i Malmö. Enda skånska bidraget då blir Malmöbandet Opa som består av 6 killar. Deras bidrag heter Allting blir bra igen. Text och musik av sångaren Mikael Sideridis. Det ska bli jättekul och jag hoppas att alla Malmöbor kan liksom bli stolta över oss. Att vi är med på Malmö Arena som representanter. Det ska bli jättekul och jag hoppas att ni gillar vår musik. Opa, det är en grekisk glädjeyttring och betyder ungefär heja eller tjo. Bandet bildades 2008 och flera av killarna känner varandra sedan musikhögskolan för 10 år sedan. Opa gör sin egen musik. Det låter traditionellt grekiskt, men bandet har på senare tid influerats allt mer av andra musikstilar. Här är ett smakprov från en repetition i Malmö nu i veckan.